invigare som ska säga några ord här. Och det är då Monica Pettersson, kommunstyrelsens ordförande i Värmdö kommun. Och det är Mats Eriksson som är vd på Swebåt. Vi börjar med Monica. Varsågod Monica. Tack för det. Och jag vill också säga till er allihopa varmt välkomna hit till Gustavsbergs hamn och till våran årliga båtmässa. Jag säger som Lars, det är tredje året och nu betraktar jag det här som tradition. Det här måste få fortleva, det här måste komma tillbaka år från år. Idag har vi ju en väldig tur när vi öppnar och inviger med att ha ett underbart väder. Och jag hoppas verkligen att det får hålla i sig över helgen. Så att det blir många som utav er intresse kan vistas här nere. Beskåda de cirka 230 båtarna som ligger här i hamnen. Och jag tänkte börja med att fjäska lite för Värmdö kommun som ändå gör det här möjligt. Gör man ett sånt här jättearrangemang som vi gör under tre dagar så är det mycket som måste funka. Vatten, el, bryggor, avspärrningar, tillstånd, alla möjliga saker. Det flyter på. Och det var ju därför vi också valde att lägga mässan här för tre år sedan. Monica, varsågod. Jag kan hålla här, ja. Så går det bättre. Så. Och då förklarar jag mässan för invig. Tack för detta och njut av mässan. Tack för oss. Thank you.
Thank you.
Ja, men kan du allt och inte komma?
Jag är nere i Gustavsberg. Kan det vara så? Nej. Jag tror att det är väldigt
klubben. Måste du byta bussen?